Såpoperan Skilda Världar började sändas 1996 och blev snabbt en enorm succé. Vi fick följa familjerna Toivonen och Bovallius i deras intriger och kärlekshistorien mellan Sandra och Daniel. Jag trodde du skulle ta hand om dina gäster. Det finns inte så många kvar. Vadå, tror du att hon har fejkat självmordet också? Tänk att det är en sån svartsjuk tid. Släpp kniven! Men tänk om det är du som är farsan, vad gör du då? Ja, det bara följa skylden. Ja, serien sändes i hela 6 säsonger och 500 avsnitt och drog dagligen en miljon publik. Etablerade skådespelare blandades upp med nya ansikten och nu frågar vi oss, vad hände egentligen sen? Många av de unga skådespelarna i Skilda Världar fick sitt stora genombrott med serien. Claudia Galli är en av dem. Hon spelade den tuffa raggarbruden Frida och hon jobbade här inne. Är du säker på att du klarar av så många hästkrafter? Han vill ju säkert att det ska bli bra när jag kommer hit för din skull. Du behöver inte ha kortet för att köra bil. Hej! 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 Det här känns inte direkt som Blåvalvet. Känns inte direkt som hemma, nej. Vi spelade ju inte in här inomhus, utan det gjorde vi i en studio. Så att det här känns ju lite som fusk. Fast det andra var ju fusk egentligen. Men utsidan känner man igen, den har man ju sett några gånger. Det är Frida Lindberg här. Ja. Hej Frida. Hej. Då ska jag hälsa dig välkommen till klassen. Jag skulle vilja att du berättar lite om dig själv, Frida. Jaha, vad säger man då? Jag har precis bytt plugg. Jag och min brorsa Tony, vi meckar med amerikanare. Amerikanska bilar alltså. Kommer du ihåg vad du fick för direktiv när det gäller karaktärsdrag? Det skulle ju vara väldigt utåtagerande och väldigt mycket. Älskade ju amerikanska bilar, hade en väldigt utstickande klädstil men var väldigt trygg i det. Liten charmör tror jag, fick ju några killar på kroken genom den här seriens gång. 400 hästar. Om du ser så är ni i gott skick. Första scenen jag spelade in i Skilda Världar var även den scenen jag hade provfilmat med. Vilket var ju väldigt praktiskt, för då kunde jag ju redan den texten. Och då kom jag ut och sa, jag kom ut från ett garage och slog med en skiftnyckel i handplattan. Mycket tufft när man var 19 år. Och så sa jag så här, du behöver bara byta en ventil som har bränt. Du behöver bara byta en ventil som har bränt. Sen kommer den här gå som ett skepp. Sen går den här som ett spjut. Jag har fortfarande ingen aning om vad det betyder, men jag sa det väl hyfsat trovärdigt i alla fall. Det kommer jag ihåg. Fortfarande 15 år senare. Ja, här justerar du ratten. Oj, hoppsan. Men till en början var hon ju väldigt mycket, skulle ha väldigt mycket temperament och sådär. Sen gjorde de ju nästan så med alla karaktärer som var såna där, som Frida var. Frida var en karaktär som var, hon befann sig lite i alla miljöer. Var ihop med nästan alla killar. Och sådär. Och då var hon ganska normal. Det var inte så mycket. Hon var ju en väldigt trygg karaktär till slut. Framförallt när hon hamnade på Blåvalvet så var ju hon den som folk kom och pratade med. Och lite problemlösare och sådär. Något skäl måste han väl ha gett dig. Det var något med benet, sa han. Ja, men han hade väl ingen lust. Det har väl hänt dig också? Jo. Ja, men det ser du. Det har hänt mig. Det har hänt mig massor med gånger. Vi fick ju liksom fanmail, så man hade ju sitt fack och där låg det ju då, ja, men handskrivna, oftast fina brev, men då kunde det också vara upprörda. Någon, jag hade väl varit elak mot Micke Toivonen, liksom. Och då var det någon som skrev något brev. Och jag som trodde personlig betjäning var den här bensinmackens nya grej. Lägg av. Men jag kanske missförstod. Men jag missförstod. Ja, du. Du ska nog vara tacksam att du har Micke. För att det är inte säkert att du har så länge till och sådär. Men en deal då? Vi fyller på soppa och du tvättar utan. Gör det själv. Och sen kom man ju ut från den här liksom såpafabriken och tänkte, ja, då var man skådespelare och nu kommer man ju få jobba på. Nu kommer telefonen gå varm. Och det gjorde den inte. Nej, sen blev det ju så här. Okej, okay, man började förstå att ja, nu måste jag ju söka ett jobb. Jag började jobba i butik, jobba på restaurang. Längtade så mycket tillbaka till filmen så jag började vara produktionsassistent. Kokade kaffe på reklamfilm under 2 år ungefär. Så att, du vet, körde skådespelare och kokade kaffe till dem och gjorde mackor. Och blev utskälld av byråchefer från reklambyråer som ville ha avokado på frukostbordet. Och det fanns inte. Ja, men sådär. Sen så när jag var 25 så fick jag en roll på Oscarsteatern.
Och i samband med det så fick jag även Svensson Svensson. Det var under ett år som det hände ganska mycket. Alltså jag har ju rört mig både inom drama och komedi väldigt mycket. Jag har alltid blandat mycket. Varför tappade ni kontakten? Det vill du inte veta. Jo, jag vill nog det. Inget veta. Jag har tänkt på det här så många gånger. Så nu kan jag inte fatta! Jag kan nästan tycka att komedi kan vara svårare. För det kräver så mycket för att det ska bli bra. Det måste vara bra manus och det måste vara... Man måste veta var liksom punchen ligger. Vad är det roliga i det här? Ni vet att jag går den här kursen nu där man lär sig att bli förälder. Yeah. Och då är det några saker jag skulle vilja prata mer om. Mm. Ja, och det var pappa som ville att du skulle åka på kollet. Det var inte jag. Nej, men jag lärde ju känna Pettersson där. Och då tänkte jag att då kan du också få en bästis. Det var så. Ja, nej, men ta det lugnt. Jag hade jättekul på det där kollet. Hade du? Men du ringde ju hem varenda kväll och grät. Men det var ju bara på skoj. Det gjorde ju alla. Idag driver jag ju ett eget produktionsbolag tillsammans med min man som heter Concha Films. Drömmen är att få igång det, få det rullning, kunna producera allt från reklam, musikvideos till våra egen producerade långfilmer. För då blir man ju på något sätt, då kan jag ju bestämma lite själv. Är det någonstans du tycker att jag passar väldigt bra som skådespelare så kan jag ju stoppa in mig där. Jag känner så länge jag får fortsätta med den här bredden som jag någonstans är i, som jag älskar, så kommer jag vara lycklig liksom. Så nu när jag ser tillbaka på Skilda världar så är det ju liksom... Det är ju som att tänka tillbaka på en fantastisk skoltid. Någon blandning mellan jobb och fritidsgård. Alltså, i och med att jag var så ung liksom. Och kanske inte alltid tog jobbet så seriöst som jag skulle gjort om det var idag. Det är bara glädje faktiskt. Hon har gjort en storslagen karriär på filmduken i såväl Sverige som i Hollywood. Men det alla inte vet är att det hela började med den flörtiga tjejen Nora i Skilda världar. Jag talar förstås om vårt svenska stjärnskott Tuva Novotny. Flytta på dig. Du rör mig inte! Det är bara så typiskt svenskt. Okej, så du har någon sorts tvångsneuroser? Du är inte bara snygg, Micke, du är smart också. Det kan vara farligt att springa omkring här ute ensam. Lill ligger inte i sin säng. Inte Rutger heller. Evil bitch heter jag. Thor. Jag vill också dö. Vad har du lyst på? Jag hade faktiskt inte pussat andra pojkar än honom. Det här är för Bovallis bästa pappa. Var med från första början. Nu startar första säsongen av Skilda världar i TV4 Play Premium. Jag ska träffa nu har fängslat både skurkar på film och tittarna i tv-soffan. Sen blev han Harald Bovallius med hela svenska folket. Jag pratar förstås om Lars-Erik Berinett. Och vi ska ses här. Ni känner väl igen huset? Det var här han bodde när de spelade in Skilda världar. De här bilderna är ju fantastiska. Skojar du? Inte alls. Vad är det med dig, Tom? Nej, men hej. Är det inte... Visst är det Linda? Ja, det är det. Välkommen. Ja, jag tar en kram. Hej, hej. Välkommen hem till dig. Du, allt det här förstår du har varit mitt en gång i tiden. Även om det var i fiktionens värld så känns det som hemma. Men berätta om din känsla nu då, när du kommer ut på trappan. Känns det som då, när ni spelade in? Ja, du vet, det beror ju på vad man var i handlingen. Det var en fruktansvärd massa avsnitt. Ja. Men här var ju alltid var det, antingen var det något dramatiskt, någon som rivstartade iväg härifrån. Så någon häst som red förbi. Här har hänt mycket, ska jag säga det. Ja, du. Men du, Harald Bovallius. Ja. Ja. Finns han fortfarande kvar i din kropp? Ja, det gör han naturligtvis. Ja. Men du vet, han hade ju... Det fanns vissa regler att vara Harald. Mm. Han svor väldigt sällan. Ja. Han talade väldigt väl. Han pratade aldrig, han talade. Ja. Det är en väldig skillnad. Så allt har alltså varit en enda stor lögn? Nej. Nej, vad ska man annars kalla det? Varför ljög du för mig? Jag trodde inte du skulle förstå det. Gör du uppenbarligen inte heller. Varför skulle du inte kunna berätta för mig att du hade tvillingar? Åh, vänta.
Jag tog ju den här rollen på grund av att producenten var den som övertalade mig att förr i världen, alltså innan det, göra Hassel-filmerna. Om du jämför Hassel-rollerna med Skilda världar. Ja, vart känner du att du blev igen, mest känd så? De slog igenom på olika sätt. Ja. Alltså, de var behandlade på olika sätt när jag gjorde Skilda världar. Då, det var ju en sån snäll gubbe. Ja, ja. Och väl, så att de gick ju gärna fram och pratade och tackade och du vet sådär. Medan Hassel hade de mer respekt för då är ändå en polis. Ja. Men det hände ju en massa saker. Folk tror ju att det är på riktigt ofta. Mm. Sådär. Sen var det ju folk som ringde och bad om rent polisiär hjälp. Ja, det är ju inte klokt, var det så? Ja. Så många avsnitt, så många år och så många tittare. Ja, och så roligt. Så många trevliga kamrater som man lärde känna. Mm. Jag hatar dig, vet du det? Vänta, Tom! Det var snällt att du tänkte på mig. Men det är självklart. Jag förstår om du är arg på mig, men Tom... Jag vet inte vad du håller på med. Men du kan väl försöka förstå. Och käften, Anders! I Skilda världar så spelar du sen mot din egen son. Ja. Som pappa till honom i serien. Ja. Berätta om det. När Jan Manell då bad mig komma och göra den rollen så tackade jag ja. Och då så fick jag reda på, jag vet inte vilken dag i ordningen, att den som skulle spela min son i serien var min egen köttsliga son. Ja. Matti alltså. Och det visste du inte om? Det visste jag inte. Jag visste inte ens att han hade sökt det. Jag förstår inte. Vet inte om vi har pratat om det, Matti, och hur det gick till egentligen. Det är roligt, Tom, om du har fått ett arbete du vill ha. Men Bovallius Industriers reklamkonto stannar där de är. Hos oss. Ingen annanstans. Det här är för Bovallius bästa, pappa. Bovallius bästa avgör inte du. Det avgörs av Bovallius Industriers styrelse och mig. Fantastiskt att spela med honom. Det var så enkelt och han... är så begåvad. Men har du några såna här, har du någon riktig favoritkaraktär som har varit din absolut bästa? De har olika kvaliteter, vet du. De skänker en olika saker, som Harald ger en sak och Roland Hassel gav mig också väldigt mycket. Och alla andra roller som man vet inte var man hämtar ifrån i ryggsäcken någonstans, men det är jäkligt kul. Min lilla vän. Jag beklagar verkligen. Jag bodde där i ett halvår och lärde mig mandarin. Mandarin? Ja, ja. Ni hao. Äkta människor handlar om att vi är bättre än dem och sånt där. Va? Så att det fanns en sorts främlingskapsdiskussion som man kunde få ur det materialet. Che-che. Ja, den var kul att göra verkligen. Vad händer nu? Ja, vad gör jag nu? Jag håller på med lite förberedelser för vissa saker. Jag ska förmodligen göra en tv-serie. Spännande grejer. Som jag ska göra. Känner du någon gång att nu får det vara nog? Nu vill jag inte göra mer filmer i tv. Nej, för guds skull. Jag säger just det att jag är rädd att jag jobbar så mycket som möjligt, för annars koagulerar jag. Så känns det. Oj! Men allvarligt. Ja, men det är viktigt. Ja, det vill vi ju inte. Nej, det ser så fånigt ut också. Vad står han där för? Ja. Är stel och koagulerad. Tjejen jag ska träffa nu föddes in i offentligheten med två riktigt kända föräldrar. Själv slog hon igenom stort med Skilda världar 1996. Och det var ju ett tag sedan. Det ska bli kul att se vad hon gör idag. Gud vad duktig du är. Man kan inte tro att det är första gången du spelar. Jag bestämmer mig själv. Och det är så typiskt mig att bli kär i en loser. Hej. Hallå. Vad härligt att du har Hej. Det hörs att ni är flera här inne. Ja, här sitter vi och skriver. Hej. Ja, det känner jag igen. Hej. Susanna. Nice. Men visst har du tid med mig en stund? Vi ska prata Skilda världar. Inspiration till den nya serien.
Jag lärde mig jättemycket av att jobba på Skilda världar. Speciellt det tekniska. Att man måste stå på vissa ställen och säga sina repliker en viss tid. Jag vill bara säga att jag slutar nu. Och att man måste lära sig sina repliker väldigt bra och kunna dem och så vidare. Det var ju en bra skola. Jag fick ju lära mig en hel del där. Om man tänker på att det var 1996, det är alltså 18 år sedan, som du hade din första dag på Skilda världar. Kommer du ihåg hur du var? Ja, det gör jag faktiskt. Jag kommer ihåg första dagen. Det var jätteläskigt. Det var så mycket att komma ihåg, och ljuset och ljudet och var man skulle stå och alla replikerna. Och jag hade 5-6 scener den dagen, så det var, ja, det var kastas in i skådespelaryrket. Och du var ju så ung, bara 16 år. Det var vi ju nästan alla där, som, ja, vi var en grupp av ungdomar som var med. Hola, matchhjälten i stan. Hej. Är det sant det där med NHL? Ja, det ser lovande ut. Men jag, min roll, jag tyckte ibland att hon var lite hysterisk och var alltid så ledsen och mycket bråk. Och det kändes ibland lite så här, nej men jag är ju inte så där. Jag är ganska lättsam och glad. Ja. Men det kunde inte jag riktigt visa där. Så, ja. Kristina, var du på gång? Jag behöver frukost när jag ska träffa Anna. Kristina, är det något problem här eller? Problemet är att du berättar på dig! Kan ni vara snälla och tala om vad ni håller på med? Kristina, vad är det frågan om? Ja, jag hinner inte tyvärr, så jag måste iväg. Hej då! Hur gammal var du när du kom på att du skulle bli skådespelare? Jag var väl 5 eller något sånt. Mitt första jobb inom skådespeleri, det var med Klamne Manne, och det var jätteroligt. Det var underbart att jobba tillsammans med en komiker. Och ja, det gick ganska snabbt de veckorna som jag jobbade med honom. Sen var jag tillbaka i skolan igen och längtade efter de dagarna jag hade haft med dem på filmspelningen. Så att det sattes igång redan där, tror jag. Du har ju två inte helt okända föräldrar, Sven-Bertil Taube och Ann Zacharias. Hur mycket hade de att göra med detta, tror du? Att du ville bli skådis? Att de är ju mina föräldrar. Det är liksom, jag är ju född av dem, om man säger så. Det är, så att jag tror att det kanske är ett arv som jag har blivit påverkad av. Men kan skådespeleriet gå i arv, tror du, i generna? Kan det vara så? Nej, men jag tror att om man är lite drömsk och romantisk och sådär, konstnärligt lagt, det kan ju gå i arv. Alltså, eller inte. Men nu blev det så med mig. Gör det inte. Gifta inte. Stina Toivonen, hon gifte sig också. Ja, väldigt ung. Jaha, väldigt 16 år. Min karaktär hade ju en del väldigt starka relationer med några killar. Och bland annat han som jag gifte med mig åkte i fängelse. Så det var ju, ja, det var dramatiskt. Det var det. Och den scenen var väldigt svår. För att Stina ville ju inte gifta sig med honom. Och, ja, det var jobbigt. Tar du Stina Toivonen, denna Andreas Grönberg, nu till din man att älska honom i nöd och lust? Ja. Om man jämför då den här Skilda världar-världen som du var i, med giftermål och tumult och pojkvänner i fängelse och allt vad det är, med din egen privata värld, det måste ju vara ett enormt kast. Ja, jag hade ju pojkvän och levde jättelugnt och tryggt med honom. Och jag hade inte själv så mycket erfarenhet. Jag hade faktiskt inte pussat andra pojkar än honom. Så att det var ju liksom lite där också. Att under filmen så var jag tvungen att pussa på andra pojkar. Så det var ju lite nytt för mig. Ja, och hur blev det? Ja, men det var svårt. De scenerna var inte lätta. Där kändes det som att man liksom övergick. Så här, är det här skådespeleri? Eller, ja. Men man fick träna upp den tekniken också. Ni är gifta? Ja, jag vet. I början så var det jättegrät och tyckte det var jobbigt faktiskt. Att behöva kyssas med någon som jag bara hade pratat med. Men jag insåg att jag kunde spela det, men jag kände inte så mycket. Och om jag kände någonting så behövde jag inte få dåligt samvete för det. Utan jag förstod att det var någonting som framkallades där och då i den stunden. Och det är ju lite det som är skådespeleri, att bara vara i stunden. Och att tillåta sig att få känna det. Men när jag var ung så kändes det som att jag var nästan otrogen mot min pojkvän om jag skulle känna någonting. Ja, jag förstår det. Ja, men idag kan jag känna att jag har tränat upp en teknik. Och att jag tillåter mig själv att göra saker därför att jag vet att det är ett professionellt yrke och för att jag jobbar med underhållning. Och jag får ge mig hän. Sinni! Thank you.
Mio marito ha confermato che io sono io. Purtroppo non era in casa. Jag jobbade ju då med Skilda världar i 2 år. Och sen hade jag en dröm om att åka till Italien och jobba där. Jag hade sett väldigt mycket film därifrån. Och beundrade regissörer som Fellini, Scola, De Sica, Antonioni. Så jag bestämde mig för att åka dit efter Skilda världar när jag var 18 och lära mig italienska. Io sono passata in officina e suo padre mi ha detto che l'avrei trovato qui. Och så gick det ju bra och så stannade jag där i 15 år. What's your name, Pierre? Maurizio. Maurizio. Yeah. Mauri for friends. Mauri? Yeah. Do you wanna eat? Eat? Pizza. Oh, pizza, I love pizza. No Chano's pizza? Yes, I know. Så vad händer framöver? Det har kommit till mig som en naturlig följd att jag skulle vilja göra någonting själv och skriva någonting själv och skriva repliker som jag själv skulle vilja höra och saker som jag själv tycker är roliga. Just nu så håller jag på att skriva på en tv-serie som utspelar sig här i Sverige. Det är en serie som handlar väldigt mycket om tjejer och tjejers problem idag och alla de möjligheterna och friheterna också vi har idag. Så att det är det jag kan säga om där jag är nu. Kommer din pappa eller? Nej, men han kommer ju inte. Var kommer den inte? Nej. Det är höst nu. Du börjar känna som ett fängelse. Jag är väldigt tacksam för att du var med hela vägen, Pia. Var med från första början. Nu startar första säsongen av Skilda världar i TV4 Play Premium. Inne jobbar en av Skilda världars mest trogna skådespelare. Hon var med i alla säsonger, så gott som varje avsnitt. Det är Karin, den ständiga hemmafrun, spelad av Pia Oskarsson. Hej. Gör det här enkelt för oss båda. Nej, jag vill se något kul och romantiskt. Skål. Kan det vara här? Här är du. Hej Linda. Vad stort det är här. Ja, hej. Det är det. Hej. Hur är läget? Det är bra. Du, i Skilda världar var du kanske den mest trogna skådespelaren av dem alla. Alla säsonger var du med. Mm. Och du var med i så gott som alla avsnitt. Ja. Hur var det att vara med så mycket? Snälla mamma-rollen då. Ja. Morgan, var är du? Är det någon som vill ha lite popcorn? Så länge alla är friska, det finns pengar till hyran och mat på bordet, så är jag nöjd. Vad vi inte var beredda på, tror jag, som svenska skådespelare, det var det här att konceptet var, alltså det var väldigt strama tyglar. Man hade inte så stor möjlighet att utveckla sin karaktär. Och det här kom ju från Australien ursprungligen. Och det var en helt annan kvinnosyn, vilket var ganska svårt. Dels var en tonårsmamma med i princip vuxna tonårsbarn som gick hemma som hemmafru och stod och diskade för hand i köket liksom. Jag hade inget jobb eller någonting. Sånt fick vi strida för. Mycket sådana könsroller tycker jag som var liksom, innan jag fick ett jobb då som Karin och sådär. Och då så sa jag faktiskt att om jag ska vara kvar så måste jag få komma ut härifrån. Det börjar kännas som ett fängelse. Och då fick jag ett jobb och en arbetsplats. Da, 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 da. Vad är det? Jag ska på intervju för ett jätteintressant jobb. Men vad kul är då? Privat läkarmottagning mitt i stan. Nej. Mm. Vad är det för jobb då? Mottagningssköterska på heltid. Men det vore toppen, Stina. Mm. Kan vi inte ha någon 22-åring då? Nej, tvärtom. De var till och med glada över att jag hade lång erfarenhet. De lät jättetrevliga. Mm. Men det kanske inte blir så bra som det låter, mamma. Jag menar, du kanske inte kommer gilla när du väl har varit där. Ja, men jag vet ungefär vad sånt där jobb går ut på. Nej, det lät jättebra. Den genomslagskraften, det tror jag inte vi var beredda på, någon av oss heller. Alltså, som det blev. Man blev inte anonym längre, verkligen inte. Och det har ju sina baksidor, tycker jag. Det tyckte jag var svårt faktiskt ibland. Jag råkade ut i lekparken och så för skolklasser efter oss, alltså när jag var ute med min dotter. Så försökte få telefonnummer och adress av henne. Hon var liksom 4-5 år. De försökte muta henne liksom. Min dotter gick på dagis. Då var det några som hade pratat på dagis. Hon hade hört. Det pratades ju. Dagispersonalen kände igen henne. Föräldrar kände igen. Det blev väldigt snabbt sådär att man blev väldigt igenkänd. Och så gick det ett tag och då började hon fråga mig på dagis. Så att det är någonting med henne. Och så började vi prata
hemma. Och i hennes huvud när jag pratade med henne så trodde hon att jag lämnade henne på dagis. Och så gick jag iväg och var med, hade en annan familj med större barn. Och sen kom jag och hämtade henne och var med henne. Hon trodde ju att jag hade två familjer. Och då fick jag förklara att det här är teater, det är på låtsas liksom. Mamma är skådespelerska, det är liksom... Och då blev det ju bra sen. Det var jättehemskt. Jaha, och nu då? Vad hände här? Ja, just där vi är nu. Mm. Så är du lärare? Ja, precis. Jag hade aldrig haft någon egentligen längtan efter att regissera eller vara lärare eller så. Men jag halkade in lite på ett annonskal här, hoppade in på ett vick. Mm. Och då tyckte jag att det var jätteroligt. Jag har ju liksom blivit kvar här, det är femte uppsättningen nu. Och du, förutom det här då, du skådespelar fortfarande. Ja, det gör jag. Ja, har du några drömroller kvar i periferin så här som du vill uppnå och spela? Jag kan inte säga att jag har några drömroller så. Jag har hållit på väldigt, väldigt länge. Film har inte varit så himla mycket efter Skilda världar. Det är Wallander och lite Beck. Utan det har ju varit på teatern mest då. Man är på teatern, när man är ute i landet, man är på turné. Så syns man ju inte för den stora publiken. Så att det... Det finns ju massor med duktiga skådespelare som... Som bara kör teater, ja. Ja, ja, som du kanske inte ser i tv, men det är ju först i tv som du uppmärksammas på något sätt. Ja. Ja. Jag vet att du har elever, jag har dem till och med att de är här utanför och väntar. De är på väg in nu. Så jag ska släppa in dem och lämna dig ostörd. Mm. Men det var väldigt kul att prata med dig. Ja, detsamma. Mm. Hej då. Okay. Hej då. Hej då. Tonåren kan ju vara jobbiga för många, för de flesta ungdomar. Och det tycker jag då när jag jobbar nu med ungdomar... Barn och ungdomar till exempel, är jätteviktigt för dem att de har det här. Älskar ni mig? Överallt. Överallt i världen. Älskar, ärar och beundrar jag er. För även om de inte vill bli skådespelare eller kommer att bli det, så finns det där att komma tillbaka till, och de har utvecklat någon kreativ sida, de vågar tala inför publik. Men jättebra. Och jättefint, talar tydligt och allting. Det är toppen. Jättesnyggt jobbat. Killen jag ska träffa nu kommer ni garanterat att känna igen. Det här är en av Sveriges mest anlitade skådespelare. Jag ska förstås träffa Johan Hedenberg. Men sluta nu, pappa! Ja, men jag vill ju bara att du ska ha det bra! Vad vill du säga med det då? Morgan. Rör mig inte. Pias man! Hej! Hej! Pia Oscarssons man i serien. Just det, absolut. Hej, vad kul att se dig. Hej, hej. Hur länge har du bott här då? Det är 19 år. 19 år? Ja. Svårt går det. Ja, men det är så fint att titta. Vad härligt det bor. Du, nu är jag ju här för att prata Skilda världar med dig. Ja. Hur känns det? Det var länge sedan. 16 år sedan. Jag kom in mitt i. Mm. Ja, för det var ju ändå så att du kom in alltså som Pias man, ska säga Karin, hemmafrån, ja. Karins man. Det var ju väldigt kul att spela med Pia den här åren. Och jag är väldigt glad, för hon var ju på väg då, tror jag så här, att fundera på att hoppa av. För att hon har ju varit med då i redan 3-4 år innan jag kom in. Vill du förlova dig med mig? Jag vet att du vill ju skynda långsamt och att jag älskar dig så mycket. Morgan. Jag tycker så mycket om dig. Så mycket så att jag nästan blir rädd. Så det var lite garant för mig. Så det var kanske mitt fel att de var kvar hela vägen ut också. Men det var, jag är väldigt tacksam och glad för att du var med hela vägen, Pia. För det har varit väldigt tråkigt utan dig. Vad minns du som det roligaste, som det bästa? Det som vi skrattade åt Pia och jag var att, herregud, det är så länge sedan. Och vi var ju bara då i början på 40-årsåldern, om man sa. Jag tycker inte det var någon ålder, liksom. Jag var 43 eller 44. Nej, det är ingen ålder. Nej. Men det var ju så ungdomsrelaterat då. Det var ju kärlekshistorier och passioner. Och det var liksom sex och svek, va. Men vi var som två pensionärer som satt och matade huvud. Så det var ju liksom... En skolkompis med till Staffan. Skojar med han, eller... Ja, jag drev med han. Ja, det gjorde jag. Och alla andra gjorde det. Så där stod jag och skrattade då när han letade efter sina kläder efter gympan. Han kunde inte hitta sina byxor och kalsonger som vi hade gömt.
Och nu känner du dig skyldig. Ja. Det var ju så här, det var Karin och Morgan, jag är välkommen hem barn, så där. Det var liksom, det var ju så, jag tror inte Karin och Morgan har sexliv överhuvudtaget, utan det var en slags, det var solnedgång, slutet på livet, av livet. Det var roligt. Du ser mycket piggare ut. Ja, okej. Okay. Tjena, Lani. Tjena, Morgan. Det var en sak som var bra med Skilda världar då, att just att vi inte fick texterna förrän väldigt sent. Sen kan det bli lite väl fortare. Jag kunde vara alkoholist i ett avsnitt. Alla idioter! Det var helt torrlagd i nästa avsnitt. Helt obegripligt, men man skötte. I samband med det här att han började dricka så skulle han på sjöss igen då, och då skulle jag vänstra på en båt till Sydamerika. Är det din skuta? Vid en sån här kalankabåt i stort sett. Det ser ut som en sån här, en kalankas båt, va? Som man kanske med visst mod kan dra till Åland med. Och det var den jag skulle mönstra på till Sydamerika. Så det var ju sådär. Det funkar väl kanske lite. Och ändå inte. Det är ingen snack, det här är rock'n'roll. Fan, jag sitter på sidan. Var med från första början. Nu startar första säsongen av Skilda världar i TV4 Play Premium. Ja, men så tiden efter Skilda världar, efter karantänen, vad hände då? Ja, det var hästar. Jag har egentligen inte vet vad jag är mest intresserad av. Jag tror nästan att hästarna har lockat mer periodvis en film och skådespeleri. Är det sant? Ja, det är så. Ja. Johan, gratulerar. Ja, tack så hemskt mycket. Och vilket lopp du körde. Ja, visst. Jag vaknade. Jag satt och drömde den här vägen, så vaknade jag, det var sant. De som säger att trav inte är en rock'n'roll. Det är ingen snack, det här är rock'n'roll. Och då höll jag på med det i mer eller mindre på heltid, 16-17 år. Jag fattade inte att det var heltid, utan det blev heltid. Och sen kom polisen. Ja, sen var det då... Eller? Pias Oskarssons då, riktiga förra man, Leif Lindblom, regissör. Ja. Som av någon anledning, och jag blev väldigt glad, ville ha mig i huvudrollen för poliser. Ja. Du kommer att höra som mordet på den här grabben man hittade. Man vill kolla ditt alibi. Vad fan, vad du säger? Ja. Har du någon möjlighet att titta ner till oss vid 4-tiden? Det är klart jag gör det. Det är de nya lokalerna som gäller idag. Och det blev ju jättelyckat. Och jag blev till och med nominerad som... bästa skådespelare, man kan ju inte tävla det här, men det var ju kul att åka lite. Men ändå, absolut. Och rulla matta nere i Monte Carlo. Och alla kameror som stod in 100-200 pressfotografer där, va? Ja. Och så för oss gick loss, tror jag, va? Och så var det Grey's Anatomy efter oss, va? Och de var ju massor, vi var ju bara 3 stycken, det var jag och producenten och min dotter fick jag ta med mig, Erika då. Och så sa de att, gör som dem, och de är så här proffsiga, de vänder sig upp mot kameran. Spexar lite här. Bara ler, va? Och bara smattar. Här, så går vi fram och vi ställer oss där. Då ser man ungefär 200 fotografer som gör så här. Och då hör jag min dotter. Pappa, vi går nu. Och backar ut från en röd matta. Det är ett nederlag, jag talar om. Det var jävligt roligt. Fan vad roligt. Det var väldigt roligt. Men du och Johan, och efter det har du bara rullat på. Sen ja. Så kom ju, var det kommissarie Speck eller Johan Falk? Ja, jag vet inte vilken ordning, men det var ju Pilgrims död var med lite grann. Speck var ju en stor grej. Jätteroligt, eller du parodera Persbrandt. Ja, för fan. Ja, för fan. Det var roligt. Mårten, det är jag. Grynvall. Och efter det där har du dessutom hunnit med att skriva en bok. Ja, det har jag gjort under tiden då. Så att... Lilltarsan och jag. Ja. Och det är en berättelse som jag egentligen har haft i hela mitt liv. Och den har bara velat komma ut. Och det låter som en klyscha, men så är det. Jag hade en grannpojke jag växte upp med. Lilltarsan då. Ja. Jag hade svärvat ett brännbosträd tillsammans i Träslöjden. Och en person som var någon drogad, en missbrukare, hade kommit in och tagit det där trädet och slagit ihjäl Lilltarsans pappa. Och det har jag haft det där i huvudet hela tiden, sen hur våra vägar skildes åt och alla de här ungarna som växte upp och som det inte gick så bra för. Högt upp i ekens krona sitter en pojke. Han är rödhårig, fräknig, liten och sene. 50 år gammal var du när du fick veta att 28 av dina barndomskamrater från uppväxtens Grimsta och Vällingby hade dött alldeles för tidigt. Mm. Och den insikten blev också den riktiga
starten för din bok som du har skrivit. Mm. Välkommen hit, tack. Johan Hedenberg. Och välkommen också Kent, Lill-Tarzan. Tack så mycket. Varför skriver du den här boken? Vad är det du vill förmedla vidare till oss som inte var med just där och då? Det är det att vi som tror då, i det här fallet, att det har gått så bra. Man har klarat sig, för det har vissa gjort fysiskt och inte hållit på med kriminalitet och droger. Så är det så att jag, förorten finns, eller uppväxten, var man än kommer ifrån, Småland eller var man är, så sitter den så djupt i oss, på gott och ont. Det är massa som är gott. Men det här med skrivandet, är det någonting du vill fortsätta med? Det är det jag drömmer om att få göra, för det är det jag vill göra, för det är så fantastiskt roligt. Och samtidigt så inser jag också hur svårt det är, och jag tar det på sån, med sån respekt att skriva. Jag tycker det är så roligt så att det vore en dröm att få ge ut en bok till, vilket jag vill göra. Skilda världar vore inte skilda världar utan den här killen. Han gick på Balettakademin och skulle in på scenskolan, men skilda världar kom i vägen och han blev Daniel med hela svenska folket. Det ska bli väldigt kul att träffa Bengt Dahlqvist. Jag vet inte vad jag ska göra. Säg det. Du är starkast, du vinner. Men här är han. Hej. Jag vill tjena. Hej. Det var en lång korridor. Ja, det var det. Hur är läget? Jo, men det är bra. Får man... Ja, men välkommen in. Ja. Vad kul. För du är ju skilda världar. Ja, skilda världar vore ju inte skilda världar. Ja, riktigt, fast det, jo, det fanns ju många andra också. Ja. Det var det ju. Det var det. Men jag var ju, ja, jag var ju hjälten, så att jag har ju full förståelse för det. Stanna! Jag har ju faktiskt levt med Daniel längre som vuxen än vad jag har varit vuxen. Kan man säga. Ja. Jag lever med honom varje dag. Det är så folk... Om någon konstnärlig känner igen mig utan parsen. Det har blivit ett begrepp, Daniel Parsen. Jag var ju med så mycket i alla avsnitt. Så det var väldigt svårt för dem att liksom se till att få klippa Daniel då. Så då blev ju liksom, ja, frisyren blev ju bara längre och längre. Så till slut så var det liksom en grej av det. Att jag hade den här Gustav Vasa-parsen. Den var fruktansvärt ful. Men tillhör den typen av årtionde kanske. Men alltså, hur var det att få en så stor roll och bli så känd när man ändå är så ung? Fruktansvärt galet. Jag hade precis gått ut Balettakademin då. Och jag hade någon dröm om att jag skulle gå scenskolan. Jag skulle stå bakom bredvid Jarl Kulle och spela på Dramaten. Jag var ju liksom, så var ju min vision sådär. Så blev det Skilda världar istället. I början på Skilda världar så visste ju inte folk riktigt hur man spelar in såpa. Vi hade aldrig gjort det i Sverige tidigare. Man klumpade ihop alla scener i Bovallius, alla scener i hos Toivonen. Problemet var bara med det var ju att man, när man klumpade ihop alla scenerna, då gick man ifrån så otroligt olika känslolägen. Så här, först ena scenen så skulle jag liksom grina. Vad är med dig? Camilla utslut. Och sen så andra scenen så var det kanske i slutet på den perioden. Ja, då skulle jag ju vara asglad, för då hade hon ju liksom blivit, då hade vi blivit ihop igen. Jag är så kär. Men så hade vi missat där att, ja just det, så skulle vi spela in scenen när han blir ledsen igen. Då fick man hoppa tillbaka till vad heter den, och grina igen. Man var ju helt slut av en sån här dag. Men du, de här scenerna då där du hånglar, får jag säga ändå, med din syster, eller ja, med Sandra. Ja, det var ju inte min syster på riktigt då. Nej. Du kommer inte ägde behandlingen. Vad vill jag att du ska göra nu? Du vill att jag ska kyssa dig. Finns det något avsnitt som du minns lite mer än något annat? Eller någon scen som du minns lite mer än något annat? Ja, men det är ju inget snack om. Det är ju när Daniel får reda på att Sandra är hans syster och han har precis hånglat upp henne. Den här liksom... Ja, va? Det, ja. Daniel, Sandra är din syster. Din tvillingssyster. Dagen efter det här avsnittet sändes, där du ändå har då, som du uttrycker dig själv, hånglat loss med Sandra och sen fått veta att ni är syskon. Mm. Reaktionerna på folk på stan, hur ja, var de? Det var ju helt galet. För då var ju vi helt plötsligt väldigt äckliga.
Alltså det var ju liksom, då var det så här, åh fan, du sitter på surarna! Så här skriker jag, du vet. Men det är ju så här gammal grekisk mytologi. Det är ju det är ingen ny historia. Utan, men det är ju ett nytt formatet. Liksom. Och Skilda världar, det som många inte känner till, att Skilda världar är gått på export. Så Skilda världar finns i Tyskland. Oj. Forbåten Liebe. Vad en sån sak. Ja. Man är inte ensam om Daniel. Efter ett par år när man hållit på och jobbat, då blir man ganska less. Då vill man gärna liksom utvecklas och göra någonting annat. Så då bestämde jag mig för att lära mig hela produktionen bakom. Hur man gör och hur man klipper och hur man regisserar. Och... Det finns inte möjlighet. Jag tänker inte se kärlekens utav. Men du... Jag lovar att du får välja nästa gång. Jag fick barn i den svängen också. Mm. Och då bestämde mig för att jag skulle vara en närvarande pappa istället för att vara en pappa som var borta jämt. Vilket man oftast är som skådespelare. Ja. När man ser de där bilderna så förstår jag att du ville vara närvarande pappa. Ja. Jag började förstå ganska tidigt att Skilda världar kommer ha en stor inverkan på mitt yrkesliv. Och jag jobbade stenhårt för att komma in och försöka få nya roller. Och försökte förändra mitt utseende. Och så var jag på casting och castingpersonen bara, det är bra Daniel. Nej just det, du heter ju Bengt. Så då bara, men det är ju bara så att jag får ta det här med att jag är Daniel. Vad gör jag då? Nej, men då gör jag någonting annat. Och vad gjorde du istället? Nej, men jag hörde på mycket musik. Jag har alltid hållit på att skriva musik och spela och sjunga och sådär. Musiken är ett slags skådespeleri. För när du står på scenen, då är du liksom... Då är det ju rockstjärnan. Och då är det ju en speciell roll. Och folk ser ju inte mig då som rockstjärna från första början. Utan de... Ja, det är Daniel. Jaha, jag sjunger också. La la la, la la la, la la la. Är det inte så den går? Jag får med det. Ja. Det var svårt att få jobb helt enkelt efter Skilda världar och... Så funderar jag på om det skulle kunna vara något annat yrke som jag skulle testa. Så jag älskar att snickra till exempel och jag tycker det är kul med olika hantverksarbeten och så. Men försäljningen halkar mer in på. Jag jobbar ju med försäljning av container, källsortering och stora säckar, byggsäckar till företag. När du märkte att du fick nobben på casting efter Skilda världar, ångrar du dig någonsin att du var med? I Skilda världen. Jag har aldrig ångrat det. Nej, det har gett mig så otroligt mycket. Jag hade inte varit den personen som jag är idag utan Skilda världen. Kan du tänka dig att skådespela igen? Alltså, jag längtar verkligen efter att spela en riktig jävla idiot, skit, psykopat. Oj. Något sånt liksom. För att det har jag varit så snäll och... Nu har jag ju väldigt mycket mer just som person. Kanske inte jag av psykopat, men alltså... Plocka fram psykopaten i dig själv, ja, då är det väl här. Jag vill inte vara så snäll. Nej, men det är väl bara för att det kanske skulle vara som kontrast till Daniel. Ja. Så jag skulle kanske i så fall vilja göra någonting som är helt annorlunda Daniel. Jag hoppas att han i så fall har något annat namn än Daniel. Ja, vilken härlig dag. Full med spännande möten och starka personligheter. Och vad kul att se att det har gått så bra för alla. Och nu kan vi väl ändå konstatera att Skilda världar verkligen lever kvar i våra hjärtan. Var med från första början. Nu startar första säsongen av Skilda världar i TV4 Play Premium.